33 beräkna, skulle beräkna den här a. Så är det 10 multiplicerar med 3 femtedelar. Kom ihåg när vi tar multiplikation och vi har ingen nämnare så sätter vi in 1 där. Så har vi 30 femtedelar eller 6 blir det. Sen har vi b. 200 multiplicerar med 1 fjärdedel. Och vi gör också så. Så har vi täljaren för sig och nämnaren för sig. Det gjorde jag här också. Täljaren för sig. Vi multiplicerar, det blir 30. Och nämnaren för sig, det blir 5. Det är samma här också, det blir 200. Vi där har 4, så får vi 50. Hoppas jag. Ja, 20 dividerat med 4 är 5.